Då var det dags för ett nytt litet äventyr och jag har faktiskt tagit med mig en pryl hit till husbilen som jag ska börja prova nu. Det ska bli skitskoj faktiskt att testa detta. Jag tror att det är något som kommer hjälpa mig framöver här i husbilen, men ni kommer få se vad det är för någonting. När vi bodde i Spanien så köpte jag en liten powerbank för att kunna ladda mobiltelefoner och lite sådana här grejer. Och även faktiskt kunna köra datorn lite grann på den. Och då snackade jag lite om de här powerstation. Varför jag inte tyckte att det fanns någon idé att gå och köpa en sån. Jag tyckte helt enkelt inte att jag hade någon nytta av det. Jag kände inte alls att jag behövde någon sån. På den tiden så hade vi hubben. Och i hubben så hade jag satt in 2 stycken litiumbatterier på 160 ampere styck. Så alltså 320 ampere. Vilket var hur bra som helst. Vi hade USB-uttag i bilen. Vi hade 230 watts uttag i husbilen. Och vi hade även en 2000 watts inverter. Så jag hade ingen behov av en powerstation. Nu har vi inte hubben längre utan vi har Frankelito. Och Frankelito är bestyckad med ett batteri, litiumbatteri, på 220 ampere. Och jag kände att fasen, jag skulle vilja ha ett nytt sånt litiumbatteri. Det litiumbatteriet som sitter i denna kallas för Bultron tror jag. Och de är svindyra. Och jag ville ha ett likadant till, ett exakt likadant till och sätta dit. Och jag snackade lite med återförsäljaren för att få ett bra pris och jag fick ett okej pris, men det var ändå alldeles för dyrt. Alternativet var att ta ut det batteriet och stoppa dit 2 stycken helt andra nya batterier. Och så pratade jag lite med återförsäljaren, alltså garantin och sådana där grejer. Och så tänkte jag, nej, jag gör inte det. Jag plockar inte ut ett batteri som är riktigt fint, ett kvalitetsbatteri, och ersätter med 2 billigare batterier. Och sen kanske det, om det skulle vara någonting så kanske garantin inte funkar och sådär. Så nej, men jag kände jag skiter i det. Grejen är ju det att vi reser ju på vintern i Europa och vi står ofta på ställen där det inte finns ström. Och jag har märkt att ett batteri på 220 ampere, det räcker inte. Det är lite på gränsen när man håller på som jag gör och jobbar med datorn och redigerar filmer hela tiden mer eller mindre. Och det är paddor och det är telefoner och det är induktionshäll. Det är allt möjligt som drar ström. Jag kollade lite terrängen på den här biten med powerstation. Har jag behov av den? Jag chansar för jag tyckte det var så pass billigt. Nu har jag en sån här. Jag har skaffat mig en powerstation mot alla odds. Nu har jag provat den och jag är faktiskt väldigt nöjd. Jag har suttit och redigerat i flera dagar. Vi har även laddat paddor och telefoner på den och så vidare. Men jag blir jättenöjd och jag tror att jag kommer hitta den perfekta placeringen av den också. Som ni ser så har jag placerat den här powerstationen här inne i lastutrymmet och jag kände att vi har fortfarande en del plats där och jag vill prova. Det här är inte definitivt så att säga, men jag tänkte jag ska prova och ställa den här bak. Fördelen här är att vi har ju 230 volts uttag här, 2 stycken, plus att jag har 12 volts uttag. Och den här går att driva dels på 12 volt, 230 volt. Och man kan även koppla till en solcellspanel på max 500 watt. Vad jag har gjort är att jag har dratt en skarvkabel uppifrån soffan. Jag har gömt en skarvkabel bakom soffan. Och så har jag dratt den här kabeln runt ner här.
Och så har jag satt in den på baksidan där det är 2 stycken 230 volts uttag då. Tanken var att när jag behöver ladda den, då sätter jag på invertern och då har jag kabeln i här. Det är 20 ampere, det är litiumbatteriet som är den här powerstation. Så det är ganska mycket. Och det verkar som det räcker länge. Alltså jag är lite förvånad över hur länge jag har suttit med datorn nu och redigerat. Nu var det nere 66%. Jag har redigerat 5 timmar eller någonting idag. 4-5 timmar totalt. Så att det räcker länge batteriet. Vi ska kolla lite på specifikationerna och vad det finns för mer på den här. Ja, jag läser lite grann smarta funktioner. En grej som jag gillar och som är en stor fördel också, det är att det finns blåtand i den här lådan och det finns även wifi. Nu har jag bara provat blåtand så jag kan starta och stänga av och jag kan ha full uppsikt över hur mycket ström det är kvar och så vidare i den här inifrån husbilen. Så jag kan sitta där och sätta på och stänga av den och så. Och det är ju skitbra. Jag behöver inte gå ut hit för att sätta på den utan jag kan styra det från appen då med blåtand. Och det är både blåtand och wifi som man kan fjärrstyra den med då. Så när vi åker ut i Europa sen så kommer jag ju ha våran wifi-router med oss och då har vi ju internet i bilen. Och då kan jag koppla upp den här mot det internetet vi har i husbilen. Det gör att den blir mycket, mycket lättare att använda för det är bättre kontakt eller vad man ska säga, bättre räckvidd när man använder wifi än när man använder blåtand. För ska jag använda blåtand får jag sitta här bak i soffan, annars funkar det inte. Går jag fram i bilen en bit då funkar det inte. Så det är ju ganska kast. Men med wifi så funkar det mycket bättre. Efter 4000 laddningscykler så har fortfarande det här batteriet som är i 80% av sin ursprungliga kapacitet. Så det kan man väl säga är väldigt bra. Och så den här funktionen som jag tycker är lite rolig. Den har något som kallas för integrerad UPS-funktion. Exakt hur det funkar det vet jag inte för jag har inte satt mig in i det och kommer nog inte göra det heller. Men jag tycker det är fräckt. Låt säga att du bor någonstans där strömmen går ofta. Eller du ska lämna din sommarstuga eller någonting sånt där. Det är så att om strömmen går och du har massa matvaror i kylskåpet och du har kopplat den här till kylskåpet, alltså via den här då, strömmen, alltså via denna och 230 volts uttaget i väggen, så slår denna till på några millisekunder så att kylskåpet inte påverkas av att det blir ett strömavbrott. Och maten i frysen och kylen blir inte fördärvade. Men det var bara ett exempel. Det kan ju vara någon annan viktig utrustning, någon medicinsk utrustning eller vad som helst. Och man kan ju ha ett större sånt här batteri med flera påbyggda batterier. Då har man ju så att det räcker väldigt, väldigt länge. Så UPS-funktion tyckte jag var skitfräckt. Jag kommer aldrig använda det förmodligen, men jag tyckte det var en jävla fräck funktion. Jag ska prova det här nu och se om det var värt pengarna för den här. Så ja, får vi se. Har man stora litiumbatterier i en husbil med över 300 ampere, då behöver man inte en sån här. Om det inte är så att man ska ut och vandra eller ha den på andra ställen och så vidare. Men inte i husbilen känner jag inte att det behovet finns. Men nu kände jag att det räcker inte riktigt den strömmen vi har på vintern. Vi har, det går mycket mer ström i en husbil på vintern än vad det gör på sommaren. I huvudsak på grund av att solen skiner inte i närheten av vad den gör nu på sommaren när du ute och åker husbil. Så där har vi följden nu. Jag såg att vi hade 79% kvar i husbilsbatteriet i morse när vi vaknade. Vi lagade mat på induktionscell och lite av varje igår. Men efter ett par timmar nu så är den uppe i 89% då. Det är ju lite mulet nu, men det laddar på batteriet. Och jag har ju suttit och redigerat utan att ta ifrån husbilens batteri då, i och med att jag har den här då. Så att då laddar vi upp husbilsbatteriet. Och jag ser framför mig i vintern att det kommer hjälpa oss. Det är kallt. Det blåser och är bitande kallt. När vi
har lite mindre sol som laddar och sådär då. Man vill inte starta motorn för att ladda när man står på en parkering eller en ställplats eller något där det inte finns ström. Så vi får se. Det ska bli jättespännande framöver att se hur detta funkar. Om det är en bra grej eller om det var fel investerade pengar, jag har ingen aning. Men vi ska testa i alla fall. Och ni hänger med helt enkelt.